Visa att det här går att skriva som en produkt av tre faktorer. Jag börjar med att bryta ut ett X. så Får jag X så har jag 9 minus X i kvadrat kvar. 9 det är det samma som 3 i kvadrat. Så det här kan jag skriva om som X. Bara för att göra det tydligt. 3 i kvadrat minus X i kvadrat. Så här kan jag använda konjugatregeln. Så får jag x, parentes och då blir det 3 plus x. Och sen blir det 3 minus x. Sådär, och det här är ju tre stycken faktorer. Det där, det där och det där.